Här i veckan nu så ni vet, jag som jag brukar säga, jag har ju liksom ofta mina djupare samtal med Gud, då har jag liksom väldigt, väldigt tidigt på morgonen när jag vaknar till väldigt tidigt. Och jag fick lite inspiration för en ny serie. Och den bästa pappan någonsin. Wow! Den bästa pappan någonsin. Och tanken här är då att titta på Gud som våran far eller som våran pappa. För det är ju faktiskt så, Jesus avslöjar ju ett nytt ord när han kom till jorden. Som aldrig Gud hade benämnts innan, och det var ordet Abba som betyder pappa. För att Jesus kom för att starta den här relationen, närheten med Fadern till oss. Han öppnar ju upp den här relationen till Fadern med oss. Och jag då som är en så vanlig jordisk pappa också då. Jag ser ju liksom, jag tittar på Gud med pappas perspektivet. Så ser jag att det finns massor med saker jag kan lära mig av det. Och jag tror att vi var och en, även kvinnor kan lära sig av det här. Det är liksom, utan det handlar om Guds hjärta och hur Gud hanterar saker. Va? Det handlar inte om att vi ska ha några dåliga samveten för vi har gjort det och det. Alltså vi gör fel, så är det bara. Men Gud älskar oss ändå. Och det är liksom, att göra fel tillhör det normala livet så att säga. Va? Gör vi inga fel då har vi något annat problem. Men det som en riktig pappa gör då, han sätter faktiskt gränser. Så idag tänkte jag tala lite grann om att sätta gränser. Och varför sätter man gränser? Jo, man sätter ju gränser för barnets bästa. Eller hur? Man sätter gränser för att man ska ge barnet en trygghet. Man sätter en gräns för att man vill skydda barnet. Eller hur? Och jag menar, vi tillhör Gud. Gud ser oss som barn. Vi har pratat väldigt mycket om det här, att hur vi utvecklas i honom och lever och rör oss i honom. Och gränserna innan Jesus kom, eller vill säga innan, så fanns det gränser för israeliterna, judarna i det gamla förbundet. Lagboken var ju deras gränser, eller hur? Men nu vet vi att nu har ju lagen, egentligen har vi ju bara en lag idag, och det är ju, och den täcker ju in allt. Va? Så som jag har älskat och gett om i kärlek ska ni älska varandra. Det är ju liksom, jag tycker den är så fantastisk. För att Jesus, han har ju liksom, han älskar oss alltid, han har inga dåliga dagar. För att förut när vi pratar om det här att ja, älskas, det är nästan så som du själv, ja. Men har du en dålig dag och inte tycker du själv är något vidare, så behöver du inte tycka din nästa något vidare heller då. Men Jesus vänder ju eller skärper det och säger att älska din nästa så som jag har älskat er, va? Wow. Men i det nya förbundet så säger han också så här, att han lägger sin lag i våra hjärtan. Eller hur? Och det är där som du känner också när du går över gränsen. Några exempel vi kan titta så här. Jag har ritat en liten bild här. Här är du, eller om det är jag, en människa som är innanför ett antal, innanför en inhägnad med gränser här helt enkelt. Som är till för vår trygghet. Innanför är du trygg, utanför lurar faror. Men du är inte inlåst. Observera, du är inte inlåst. Utan du kan gå utanför det. Det är inga problem för dig. Och Gud blir inte arg på dig eller straffar dig. Men det som händer är att du öppnar för attacker. Och du kan inte kräva något beskydd utanför gränserna här. Va? Jag ska läsa något väldigt, väldigt viktigt för er som står här i Kolosserbrevet 3. 3 och 1 står det så här. Om ni nu är uppståndna med Kristus. Ja, så har vi tagit emot Jesus, så är vi också uppståndna med honom. Vi är nya skapelser, rättfärdiggjorda i honom. Va? Så sök det som är där ovan, där Kristus sitter på Guds högra sida.
ha ert sinne vänt till det som är ovan, inte till det som är på jorden. Alltså, tänk på det som är på ovan, det, alltså det som är uppe, inte det som är på jorden. Och nu kommer en jätteviktig vers här. Ty, ni har dött och ert liv är fördolt eller gömt med Kristus i Gud. Wow! När vi är innanför de här gränserna som Gud har satt upp för oss, så är vi gömda. Det här tycker jag är fantastiskt. De här gränserna kan vara dömande. Alltså Jesus säger att vi ska inte döma andra. När vi dömer så river vi egentligen. Då går vi utanför de här gränserna vi har. Handlar om förlåtelse. Handlar om förtal. Alltså vi talar illa om andra. Skvaller. Ilska. Grälande. Otukt står det ofta i våra biblar. Egentligen ska det faktiskt stå pornografi, för det är egentligen det ordet som står i grundtexten. Man kan ha ett osunt spelande. Det ser vi idag här runt omkring. Alltså man får spelbegär och så vidare. Va? Alltså alla möjliga osunda begär, va? Det är ju när vi väljer att gå in i det istället, så går vi utanför den här gränsen. Och när vi går utanför gränsen, så ställer vi oss också, så ger det alltså djävulen en möjlighet för oss att attackera oss. Och det är ju riktigt obra, eller hur? Utan det viktiga är ju att vi är i honom och att vi har vårt fokus på honom. Och det är inte så lätt alla gånger, absolut inte. Jag säger inte att det här är enkelt, men det finns någonting i våra hjärtan. Den helige ande ligger i oss och vill mana oss att vara innanför gränserna. Och det handlar ju också om att vi som föräldrar sätter gränser för våra barn. Sen kan det vara så också att en viss gräns kan förändras. Exempelvis om vi säger till en femåring eller sexåring, du måste vara hemma klockan 6. Så kanske det gäller för en 15-åring, va? Men liksom det finns gränser, det finns det som är sunt, det som är riktigt, det som är bra, va? Som ni vet, vi som är föräldrar, vi vet också att barnen gärna testar gränser, eller hur? Och därför är det väldigt viktigt att vi är konsekventa och håller fast vid våra gränser. Så att det jag vill egentligen säga idag är att en bra pappa sätter gränser, för det är för våran trygghet. Så kan du själv fundera på vad det här innebär för dig och ditt liv.